Nåja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa måltid för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Ved din vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hållman upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader, noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hållman upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader, noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongono. Tick, tick, tack och en gorkado. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jää. Svejt till lackar, ja, ja.